Så vi har Jakob som köper en trisslott varje dag då under tre års tid. Hur många vinster på mer än 120 bör han få? Så Då får vi titta då på vinster som är mer än 120. och Det är då de här vinsterna som befinner sig här uppe. Så. Det här är en vinst på 120 kronor. Det där är på 90, 60 och 30. Så Det är mindre än att vara mer än 120 kronor. Så Då summerar jag allihop de här. Och Det är ju lite bökigt. Istället för att summera alla de här så gör jag faktiskt så att jag tar alla vinster och så tar jag bort de här fyra. Det kommer säkert att gå fortare att räkna det. Så antal vinst över 120 kronor. Det är då alla de här vinsterna. 400, 432 000, 417. Minus 179 000, 700. Minus 208 000, 800. Minus och så sen så har jag 29 800. Minus 7200. Så där. Så jag har 432 417. Minus 179 700. Minus 208 800. Minus 29 800 minus 7 200. Sådär, och det blir 6917 stycken lotter som har då en vinst över 120 kr. Så eh, hur stor är då sannolikheten? Ja, eller hur många vinster då bör han få? Ja Då kan vi räkna ut vad är sannolikheten att få en sån då. Så vinst över 120 kronor. Då räknar vi ut den sannolikheten först. Och då har jag det där. 6917 Delat med de här två miljonerna. Så det här blir ungefär lika med då 6917 Delat med två. Sådär. Och det blir det där. Jag skriver 3,4585 gånger 10 upphöjt till minus 3. Sen tar jag den sannolikheten och multiplicerar det med antalet lotter som han köper. Så antal vinsten. Blir då sannolikheten 3,4585 gånger 10 upphöjt till minus 3. Multiplicerat med 365 för det är 365 dagar på ett år. Om inte det är skottår för det är 366 men vi räknar med 365. Så multiplicerar det med 3 år. För han köpte ju en lott varje dag under 3 år. Så räknar jag ut vad det där blir. Så jag får gånger här. 365. Gånger 3. Och då får jag att det här blir då ungefär 3,787. Så där. Så svar. Eh, hur många vinster på mer än 120 kronor bör han få? Så han bör få. Cirka och då är frågan hur vi ska bedöma det här 3,78. Du närmare närmare 4 så har han lite tur så får han fyra stycken. Men cirka fyra stycken vinster. Då. Över 120 kronor. Så det är en väldigt liten chans att man vinner de här högvinsterna. Även att man köper en triss varje dag. Här